fast as I can. I got to go. I got to go. Once upon a time we fell apart. You're holding in your hands the two halves of my heart. Minuten. Framför mål finns Komina, Holmgren, Westerblad. Bollen går mot vem då? Holmgren. Westerblad, Holmgren och så fin räddning där. Och undan ifrån försvaret i sista stund. Jätteläge där för Hampus Holmgren. Men en mycket fin räddning av Dyplin. Nytt inlägg. Dyplin tar bort den bollen också. Johansson tappar bollen till Wahab. Det här kan bli farligt. Wahab. Alexandersson. Och ni fin räddning ifrån Dyplin. Jätteläge där för Simon Alexandersson. Jag slarvar. Komina får med sig bollen. Komina friläge. Komina. Målvakten är där två gånger. Tornblad. Den gången räddar man inte. Komina. Komina. Har vi 2-0 där? Nej. Vilken räddning ifrån Dyplin där.